Hej på er, dags för en ny videoupdate. Jag sitter i sängen med Theo, borde städa, har städat lite, men insett att jag har för få galgar, så jag vet inte vad jag ska göra med alla kläder. Just nu är hyllorna fyllda av mina byxor och underkläder, så jag måste komma på någonting. Helst fler galgar. Borde önskat mig det i julklapp, men det var inte det första man tänkte på. Ska jag ta ut Theo på promenad. Han ser kissnödig ut. Och nu vill han ner från sängen och jag måste hjälpa honom, så vi hörs sen. Hej.